Jag är i kyrkan nu faktiskt. Jag har alldeles hastigt upp till övervåningen här precis. Jag ska alldeles hastigt ner snart. Det är låtsången tillsammans med min bror. På tal om det, jag tycker är det som sa precis ändå. Att jag brukar, att jag gör det varje söndag när min bror är med. Faktiskt. Det var ju sant i och för sig. Det kanske ser vad på mig kanske. Nu blir nya skor faktiskt. Det tycker jag nu. Okej. Jag har Victoria, eller vad tänkte jag göra bra. Okej. Victoria är alltid med och leder låtsången tillsammans med sin bror. Med den här låten. Det var samma tyst. Det gör jag ju varje gång när min bror är med, så kan jag säga. När han inte är med så gör jag pappa, med pappa. Men annars är jag med min bror. Men han har nästa gång jag ska göra, då är det något egentligen. Han sa att då är det att jag ska gå in de här skolorna på mig. Det kommer bli, alltså jag håller på travis nu, jag drar upp och drar ner, Då kör jag här utsidan här faktiskt. Det är inte det lättaste, men jag försöker i alla fall. Men om det är mer om mig så kommer jag faktiskt göra. Nästa gång jag ska göra det är okej att göra faktiskt. Så tänker jag nu. Ja, det är Victorias älsklingshund Kira fyller 7 december. Missa inte den dagen. Det var inte sant. Hon gör också det. Igår var jag inte hemma. Jag vet att jag inte var. Men jag var ju i Västra Frölunda faktiskt. Och vi frågade igår. Men nästa helg så här helg typ fast inte så här följt upp så hade den här helgen faktiskt glömt från i alla fall. Jag ska gå upp nu till min bror. Innan det ska jag hämta en mugg med kallt vatten faktiskt. Och sen gå upp sen. För jag ska göra det uppe när jag leder låtsången som jag sa alldeles nyss. För jag gör ju det varje gång när min bror är med. Faktiskt, jag gör ju det. Och jag är själv här förresten. Jag har ju mina föräldrar bland annat och min bror och en annan som ska predika här faktiskt. Än så länge, men det kommer mer antagligen sen också, hoppas jag. Det fyller på sen här i kyrkan. Ta om det, jag är i kyrkan förresten. Men glömde i alla fall, det ska jag upp nu. Och testa lite grann med tecken och kolla vad det är för tecken, vad det är för vi sjunger. Och skriver ner på det på, ja, jag tänker språk. Jag ser där vad det är för något. Och så tänker jag att det är utifrån det faktiskt. Så missa inte nästa råd helt enkelt. Som jag sa precis om min älsklingshund. Alltså min älskling Tintin. Hennes hund. Fyller år den 7 december. Missa inte den rågen. Jag bara visar mina nya skor egentligen. Det säger jag egentligen i den här rågen. Men glöm det från den nu. Jag säger nog nya egentligen. Jag vill bara feeling. Förlåt. Men grunden för den nu. Så jag en mugg med kallt vatten nu. Så ska jag upp sen. Ha en riktigt fin söndag. Så ses ni. Och gud, vi ser ju mer. Älskar.